Hallå där alla kära bloggvänner och bloggläsare och alla mina svenska vänner som läser bloggen. Ni fattar inte vad jag har gått igenom. Först var jag jätteglad och mitt hår var blont. Sen blev det grått. Sen fick jag gå tillbaka. Så nu ser det ut så här. Ganska okej. Okay. Sen har jag packat 2 väskor för 4 nätter. Och de är överproppade. Så jag menar, hur fasiken ska det här gå? Så nu är ryggsäcken plötsligt, den har det. Så nu i alla fall så kommer jag och ska ha jättekul med min syster. Och vi kommer säkert synas på tv. Och premiären är ju också den på onsdag tror jag. Eller det tisdag. I alla fall, tjenix, pix. Det vattnas i munnen för jag är jättenervös. Och bilen står och väntar på mig. Och nu ska jag åka flygplan med Gunilla och Siv. Så det är bäst att man sköter sig. Så i alla fall, hej då, vi hörs imorgon.